Alfred Theorin var född i Gryteryd men växte upp i Eldshestra dit föräldrarna flyttade 1891. Här bodde de sedan under hela hans uppväxt och Alfred fick så småningom sju småsyskon. Eftersom fadern var målare satsade också Alfred på samma yrkesbana. Efter lärlingsår i Göteborg och kvällskurser i kemi på Chalmers startade Alfred Theorin 1910 egen firma i Gryteryd och fyra år senare i Broaryd. 1955, när han fyllde 70 år, kunde man konstatera att han medverkat vid restaureringen av elva kyrkor, bland dessa Södra Hestra kyrka. Alfred Theorin var också en skicklig dekorationsmålare och har dekorerat många dörrspeglar och möbler i trakten. Alfred var också under 15 år ordförande i IOGT-logen Senapskornet i Broaryd. Han var också ledamot av distrikts och kretsstyrelsen inom nykterhetsrörelsen i Jönköpings län. Han blev dessutom utsedd till hedersledamot i Södra Hästra hembygdsförening. 1912 hade han gift sig med Helga Haraldsson från Östra Eknäs i Södra Hästra. Sommaren året därpå föddes deras första barn, en dotter som döptes till Ingrid. 1914 flyttade familjen till Solhem under Bröttjaryd Stora, Södra Hästra. Här bodde de sedan livet ut och fick totalt sju barn. Alfred dog annandag jul 1973.